Så. Och vad händer nu? Nu ska vi, nu ska jag skala potatis och jordärtskocka. Det ska ju bli potatismos och jordärtskockspuré. Även kallat mosets kung och puréns drottning. Gillar du förresten att skala potatis? Skala potatis är det roligaste jag vet. Står du och tänker på nu? Tänk om man skulle misslyckas idag, herregud. Så där får du inte tänka. Nej, får inte hända. Finns det något som kan gå snett? Nej, det finns faktiskt inte det. Jag känner mig rätt lugn. Skönt. Nu är rotfrukterna skalade, jordärtskockorna kokas i grädde, medan potatisen får nöja sig med kokas i vatten. Nu ska vi göra Tosca-toppingen. Tosca, som var Puccinis favoritdessert. Först häller man upp 2 matskedar mjölk. Det är ju fel. Jaså? 2 matskedar mjölk, varför har jag skrivit det? Ja, varför har du skrivit det? 2 deciliter ska det vara. 2 deciliter mjölk, är du helt säker? Får jag kolla ett annat recept? Ja. Nej, 2 matskedar mjölk. Då var det ju rätt och jag har 2 deciliter nu. Börja om från början, börja om från nytt. 2 matskedar mjölk blandas med 50 gram smör, 2 deciliter mandelspån och cirka 1 deciliter socker och vetemjöl. Nu ska det smältas här då. Och när det smält? Så smakar väl lite här. Hur smakar det? Perfekt. Det sista som händer är att den ska på ananasen sen. Då ska det in i ugnen ihop innan servering precis. Nej, nu tar vi nya friska tag. Du kan ju ta revansch med efterrätten. Vad var det nu igen? Tosca-toppingen med färska ananasringar. Som serveras med hemmagjord glass. Är den verkligen hemmagjord? Ja, nej men hemmagjord är den inte, för att jag har gjort den med Anders som är våran glassmästare. Ja, du jobbar ju på glassföretag och har tagit med dig arbetet hem. När Alexandra har lagt upp ananasen så toppar hon med lite rostat kokos. Skyndar du nu innan det smälter? Mm, exakt. Och jag väntade på att höra där. Ja, då så. Till efterrätt blir det 2 kulor hemmagjord glass, serveras med färska ananasringar och Tosca-topping.